fasen. Nu ska vi se här. Så. Men det här går ju inte att fälla. Ja, men det här är inte alls en solbädd, utan så här måste man göra för att lyfta upp motorn. Okej. Okay. Där har vi en av nackdelarna, kan man säga, att det är väldigt schysst liksom när allt görs här och plockas undan, men det kräver lite rätta handlagen för att få till den här båten.